Per Cederqvist i Södra vinner med 3-0 hemma mot Trollhättan på lördagen. Vad säger du om matchen? Nej, det var fick en kanonstart på matchen. 1-0 efter, ja, inom en minut av Fagge. Och, tycker vi spelar ganska bra, så får de en tidig utvisning och de kämpar på bra, som det är ganska tajt ändå. Och sen i andra utnyttjar vi det bättre och gör två mål till, så det var rättvis seger. Hur skönt var det för dig att spräcka den här målnollan sen du kom från Landskrona? Nej, det är väldigt skönt att få göra första målet, för det brukar bli lite islossning då, så det känns bra. Trollhättan drabbades av en tidig utvisning i 34 minuten. Hur påverkades ni av det övertaget, tycker du? Alltså det är klart, de kämpar ju, de förstår att de måste lägga ner jobb, så tycker det var lite svårt där precis efter utvisningen, men när vi snackade ihop oss i paus så blev det lite bättre och vi fick mer vändningar på spelet och de kände som de fick springa sig, eller de sprang sig trötta och vi utnyttjade det ganska bra, tycker jag. Vad säger du annars om samarbetet mellan dig och Kristoffer Fagerkrantz, ni inblandade i alla tre mål idag? Nej, det blir bättre och bättre, tycker jag. Jag tycker Redo gör en riktigt bra match och spelar fram båda mina mål, så det ser ljust ut. Känns det som en lättnad har lyft från era axlar här nu sen förlusten här senast? Ja, det är ju skönt att vi får ta tre poäng här hemma efter förra hemmamatchen som inte var så där bra, men det är klart lite lättnad är det ju på första vinst. Tack.